Jag börjar med att ge dig ett ämne här, så ska jag ställa lite frågor om nuläget, hur det är med dig här idag. Så jag tänkte att du ska få börja berätta vad det är som bekymrar dig. Ja, alltså jag har tänkt så himla länge att jag vill komma igång med min träning. Men jag kommer liksom aldrig till, jag får aldrig till liksom att jag kommer igång i träningsmodet liksom. Och hur känner du att det här bekymrar dig? Men jag vet ju själv hur bra jag mår när jag tränar ordentligt och jag blir pigg och jag känner att men det blir lättare att lära mig. Jag känner att jag orkar med. Men ja, jag känner att jag får inte till det nu. Nej. Jag tänker vi ska gå över lite till hur du önskar att det skulle vara. Så ditt önskade läge. Så du ska få ett A här av mig. Och så ska du få lägga ner det så långt från ditt nuvarande läge som du känner att du är. Okej. Om det här är ämnet. Ja, men om jag tänker... Jag är kanske här då. Så kan du berätta lite för mig hur du skulle önska att det skulle vara? Nej, men jag tänker... Jag skulle nog kanske ändå vilja träna 3 gånger i veckan. Och gärna lite blandat. Jag tycker så himla mycket om att springa. Och jag tycker också om att gymma. Jag skulle vilja hitta glädjen i att träna och känna mig stark. Och hur tror du att det skulle förändra din vardag? Jag tror att jag skulle orka med mycket mer än vad jag gör nu. Inte känna mig lika trött. Och sen, men bara där, känna att jag orkar med. Känna att jag har bra flow så att jag är stark. Är det något annat sätt du känner att det skulle göra någon skillnad för dig än det du har berättat? Nej, det är nog mest det som jag har nämnt som jag tror är det viktigaste i alla fall. Jag tänker vi ska gå över lite på vad det är som hindrar dig att komma till de här önskemålen. Så du kommer få ett Å av mig då. Som du ska få lägga mellan N-et och Ö-et då. Vart det stoppar dig. Yes. Och så ska du få berätta för mig vilka de här hindren är som hindrar dig. Ja, alltså det jag tänker på det är ganska långa dagar på praktiken. Och jag börjar liksom tänka att men efter skolan, om jag både ska få in plugg, jag ska hinna laga mat, äta mat och träna och duscha och sen ska jag byta om, sen ska jag göra kväll, sen ska jag tända ljus, dricka te. Alltså du hör, det blir ju liksom, det blir så himla mycket bara att tänka på det. Då känner jag måste liksom rensa bort någonting och då blir det träningen som tyvärr ryker först varje gång. Nej men just, jag skulle nog säga att det är tiden, för jag vet ju ändå att jag mår bra av att träna. Men jag tror att tiden för mig, det blir det stora hindret. Känner du att det finns några inre hinder som stoppar dig också i det här? Vill du specificera vad ett inre hinder skulle kunna vara? Jag tänker om det är någon speciell känsla som gör att du inte känner att du kan göra det här. Ja, men alltså det är ett tag sedan jag tränade senast. Så att gå till gymmet och känna mig svag. Jag tänker, jag skulle så gärna vilja komma över den tröskeln också, bara att kunna gå dit och på en gång plocka upp någon tung vikt liksom. Ja. Så både tiden, att du inte har tid att gå dit, men också att det har varit lång tid sedan du var där sist. Ja. Jag tänker vi ska gå över på R då, som är resurser. Så det ska du få av mig. Och det ska du då få lägga mellan dina hinder och ditt önskade läge. Ja. Och så ska du få berätta för mig hur du har löst liknande situationer förut. Liknande situationer förut. Jag är ju en gedigen listskapare. När jag känner att jag har svårt att veta vad jag ska hinna med eller göra, då brukar jag skriva upp. Jag har en liten kalender.
Det har tidigare fungerat bra. Och resurser. Jo, men jag har ju lite så här jävla ranamma ändå. Jag brukar ändå tänka att men så länge jag är där och sen det brukar kännas himla skönt när det är klart. Och den känslan brukar kunna ta mig ganska långt ändå. I alla fall inför gymmet. Och jag tänker om vi tar det här specifika hindret då och börjar komma igång med träningen. Har du bearbetat det på något speciellt sätt hittills? Ja, vi har pratat med en kompis som tycker om att träna och som sa till mig att följ med mig, vi kan gå tillsammans. Men så henne har jag pratat med. Det är väl det jag har gjort hittills tycker jag som har fungerat bra. Och det har fungerat tycker du att prata med din kompis? Ja, men det tycker jag. Vi har bra kontakt så. Så det och hon vet också om att jag har lite svårt att ta mig tiden. Så hon brukar vara bra på att pusha också. Känner du att du har lärt dig någonting av det här med att prata med en kompis och bli pushad? Ja, men jag tycker det hjälper mycket om att bara prata och berätta varför det är som jag kanske drar mig ibland för att gå till gymmet. För då vet ju hon också hur mitt läge är eller min inställning ibland. Och då pushar hon liksom lite mer än nödvändigt och det är lite motiverande. Bra. Jag tänker att du ska få A1 som är att agera då. Och så ska du få berätta för mig vad som skulle kunna vara ett första steg nu för att komma igång med det här med träningen. Okej. Ett första steg för att jag ska komma igång med min träning. Men det första jag tänker att jag ska göra, jag ska nog köpa en fin träningstopp. Så att jag känner mig motiverad att använda den. Men sen, jag kanske ska prata med min kompis igen och fråga om vi ska ta upp det här med träningen igen. Fråga vad hon säger om det. Och jag pratar ju om det här med listorna. Jag kanske ska försöka i alla fall en period framåt planera de dagarna då jag vill träna. Så att det inte ligger en massa annat som ska göra samtidigt då, så att jag kan fokusera på att vid den här tiden då är det träning som gäller. Då kan jag släppa matlagningen eller plugget just då. Och hur känns det när du tänker framåt på att ta tag i det på det sättet? Nej, men jag känner mig motiverad. Ja. Och det känns, jag tänker innan vi pratade med varandra då kändes det ganska svårt och jag tänkte hur ska jag göra det här? Men nu känner jag, bara genom att ha pratat så känns det som att det här går ju. Det här ska jag nog kunna klara av. Jag får tänka liksom på del A här nu, på A som aktion. Ha med det i bakhuvudet tror jag att jag ska ha. Det låter jättebra. Ja.